Förlåt, jag ringer så väldigt sent. Jag jobbar ihop med Bertil Bertilsson. Ja, du spelar gitarr bland annat, det har Bertil sagt till mig. Och sjunger. Och spelar överhuvudtaget musik och dansar och sådär. Det är nämligen så att det finns en liten kort turné i början på oktober månad. Till Umeå, Norrland med andra ord. Där jag tänkte att du skulle kunna kanske platsa in. Du dansar också. Någon bra dans och spela gitarr på samma gång. De skulle önska om du kunde spela gitarrbåge och kunna dansa Svansjön. Jag kan försöka. Ja, har du spelat gitarrbåge någon gång? Gitarrbåge, nej. Ja, har du elektrisk eller akustisk gitarr? Elektrisk. Ja, men då passar jättebra, vet du, för att den spelas en gång in på en gammal skiva just med Arthur Smith. 42 tror han spelar in den här. Och så om du kunde dansa Svansjön på samma gång, så håller vi det med textiler alltså. Vi har köpt ett lager utav bomullstyg, chiffong, nylon och lite andra tyger också. I blandade färger, om du vill ha detta på dig till du dansar med Svansjön och spelar gitarrbåge. Och vilken sång tycker du bäst om att sjunga? Jag sjunger rock och spelar för mest och dansmusik. Dansmusik? Vad för någon dansmusik då? Svansjön? Ja... Ja, du kan en Svansjön, va? Nej, är det en ackord eller noter? Nej, det är både och alltså. Det är både ackord och singel och noter och sånt där, va? Så att okej, du får ett partitur att läsa där. Ja. Tar du nutterna prima vista, eller? Ja. Det gör du. Ja. Vilken tonart spelar du helst i? Jag spelar gärna i B, du. Bertil? Ja. Ja. Och här är lite mål, vet du, Svansjön, för den är lite dyster, vet du. För hon är där, svanen dör ju så småningom, dansar ihjäl sig. Då tänkte jag att du skulle så att säga säcka ihop med gitarren i samband med gitarrbågen. Vilka steg tycker du är bäst, långa eller de korta i dansen? Korta. Ja, här är väldigt korta steg, så du tar ett steg baklänges, så tar du ett framlänges, så står du still på samma plats alltså, som är där. Men jag ska be Bertil kontakta lite närmare med information och danssteg. Och räcker det med det ungefär 20 meter utav en nylontyg? Ja. Till slöjan alltså. Slöjan ska vara hela tiden i luften när du dansar. Den får absolut inte vidröra golvet. Och försök att lyssna på Svansjön om du går in i en grammofonaffär någon gång. Ja. Helst med Tommy Stil. Han är aktuell just nu, vet du, på Kina. Ja. Ja, fråga efter Tommy Stils insprut av Svansjön. Swan River heter den egentligen. Bara dansen blir bra. Ja. Tack ska du ha. Lycka till. Ja, hej. Tack, hej. En månad senare kom ett brev. Hej. Angående rollen i Svansjön jag fick skulle jag vilja veta lite mer om rollen. Jag har försökt få tag i er på telefon. Whoopee. Kalle ringer igen. Hallå? Jo, du hade skrivit ett brev angående Svansjön-rollen där. Ja. Vi kan tyvärr inte lägga den i oktober, utan vi får nog lägga den i början på december, för då ligger isarna bättre, vet du. Jo, men det går ju bra som helst för min del. Jag har en uppsättning hela november. Har du lyssnat någonting på Svansjön? Ja, jag har den hemma. Det har du? Ja. Vad är det för någon inspelning du har? Peter Tchaikovsky. Har han signerat den, eller? Nej. Det är han som har gjort den alltså? Ja, det är den som har gjort. Texten där, är det Rembrandt? Ja. För att det gör sig bättre på en stor is på det här, vet du. Ja. Vad är det med några skridskor du använder? Jag har inga skridskor. Ja, det ska vi skaffa. Vill du ha halvrör eller helrör eller sån här hastighetsrör? Ja, båk. Det gör sig bättre i piruetterna med det. Ja, gör det så sitt snyggaste. Kan du svänga fort åt höger, tror du? Jag kan väl svänga åt vänster. Ett åt vänster då, om du förstår vad jag menar. Ja. Alltså, staccatovarv heter det. Tror du kan spela detta stycket lite grann? Ja. Eftersom du spelar bara en kort stycke av Svansjön på gitarr alltså. Ja. Och du lägger gitarren på isen. Ja. Så tar du två facklor i vardera händerna. Ja. Och så åker du fram till rampen då, va? Ja. Och så bugar du det. Så gör du en piruett där och så lämnar du facklorna till keruberna som kommer fram på varje sida av din plats där. Mm. Och så när de har fått facklorna så blåser de ut dessa. På återvägen tänder du upp två tomteblås och kastar dem upp i luften. Mm. Och så slutar du med ganska riviga grejer ur Svansjön. Mm.
fruktansvärt tempo på den, för då blir det en dubbel effekt. Tomteblåsen, facklarna som är släckta och så ett vansinnigt häftigt ackord. Plus då att du så att säga åker en typisk ishockeyåkning baklänges, va? Saxar alltså. Så avslutar du när du åker ut genom kulisserna, Chaplinåkning alltså. När du åker ut och spelar du gitarrbågen alltså. Och så går ridån för. Och de som håller ridån, de rullar ihop den sedan. Men jag kontaktar dig så fort jag kan igen. Ja, det där spelningen, är det ackord som ska spelas då? Ja, helst. Kommer någon bakgrundsmusik då att spela? Ja, det är ett vattenfall som kommer där. Spelas där in hela tiden? Det är just det kritiska med vattenfallet där. Så att vi får det att stanna på rätt plats. Så att du inte får fullt med vatten över fötterna. Är du inne en stund till? Ja, jag är inne hela dagen. Men då hör jag av mig igen då, du. Ja. Ja. Hej så länge då. Hej.